tänkte en polska från Rättvik som jag tycker är väldigt rolig att spela på gitarr. Alltså en fiol polska från Rättvik, från Östbjörka. Jag har med största sannolikhet lärt mig den av Pers Hans, som var alltså en väldigt driven fiolspelare från Östbjörka, Rättvik. Var, säger jag. Är heter det väl. Hoppas jag. Det var länge sedan. Den här lärde jag mig säkert för 25 år sedan. Men den går i D-dur och jag spelar ju med D-bas. Jag har stämt ner sjätte strängen till D, David. Och den här låten den går ju på tre ackord. Det är D, G och A. Och D tar jag ofta utan den där fisset. Och där får jag fisset med om jag vill. Det jag gör är ju alltså att jag försöker få fram melodin, meloditonerna. Och klämmer till någon baston, förhoppningsvis rätt sådan. Och om det finns något eller några ackordstoner i närheten av där jag råkar vara, så får de vara med. Så det bygger ju på att D finns där, och där, och där, och där. Alla ackord finns på olika ställen på gitarren. Rättvikspolska. Troligen efter Pers Olle. Alltså Pers Hans farfar. Det är lite bus på slutet och den här låten har jag svårt att låta bli att busa till, men vi kommer till det sen. Nu ska vi titta lite grann, vad är det jag gör? Jag tar ett D så, alltså bara D, B och A, som ett rockackord alltså. Så går jag upp till det D och så gör jag den här grejen här med i det här D-dur-ackordet. Det är egentligen ett D-sus. Och så där byter jag ackord till A. Och tar jag bara A och B. Och så G. Till ett
första reprisen. Liksom tummen sköter de där tre och fingrarna sköter de där tre. Den här får man jobba lite så. Okej. Vad gör vi nu då? Ta den en gång till, sakta. D. Alltså egentligen någon slags D9. Och D, sus, A, G, A. Och här gör jag önskar mig lycka till. Jag vet inte hur busversionen kommer att bli. Ah, ja, det är som det är. Nej, jag ska ju spela snällversionen först. Men vad sjutton. Thank you.
träffas någon gång så vill jag höra din version.